Hejsan, Päive. Idag ska det bli hamburgare. Hamburgare ska det bli. Och till ena ska jag göra vegetarisk. Så den gör jag på halloumi, juusto. Och sen så har jag lördagskorv till den andra. Och sedan ska jag ha lite ägg och lite tomat och sen lite bröd. Och då gör jag så att jag börjar steka själva korven. Och den sätter jag bara i en torr panna. Sedan så tar jag lite smör, pico, vojta. Sätter jag i pannan så här. Och sen sätter jag i halloumin som jag har skurit så här riktigt tunt och fint. Sätter jag i så. Och sedan så har jag en till panna som jag ska steka ett ägg. Så sätter jag lite smör där. Får den lite varmare än där. Så. Sen så tar jag ägget. Sätter jag så. Och medan det steker så sätter jag hamburgarbrödet i en brödrost. Så man får det lite varmt. Och så drar jag ner det. Sedan så tar jag lite salt som jag sätter på lite halloumi och lite på ägget. Och så. Nu ska man ta och svänga lite på korven. Ja, fått en fin stekyta där. Ska vi testa med halloumiosten. Jag har också fått fin färg. Nu steker jag det här i samma panna. Egentligen så kanske man inte skulle steka i samma panna. Så, men nu är det koma. Så det är riktigt varmt. Och medan det nu är. Så kan man skära upp tomaten. I såna här fina. Små grejer sådär. Så. Ägget börjar bli bra där. Och bitar man. Brödet börjar också bli klart. Då tar jag först bottenbitarna på båda två. Och så sätter jag lite ketchup så här på själva botten. Av dem så båda två. Och sedan sätter jag i dem så. Så lägger jag sallad. Så vi får lite salladsblad på toppen så. Sedan så tar jag och lägger upp själva korven där. Så lägger jag upp halloumi. Så här. Riktigt fint på. Så jag får den riktigt så här fint. Och så har jag lite tomat som kommer upp så där. Snyggt så. Sen har jag tomat där på korven också. Och sen ska man få upp det här ägget. Och då tycker jag att det är ganska fint om ägget får vara lite helt sådär. Så. Och sedan så toppar jag bara med brödskivorna. På så här. Voilà! Huvudmacko. Sioni. Ihana hyvät hamburgare. Minne tunata, men sinne tunata. Tässä se on minne maista. Blir jättebra. Det här är enkelt och gott. Och här har vi gjort en vegetarisk. Och en med korv. Finska nationalfilén. Lördagskorv. Ja, puss och kram på er.